Hej allesammans och välkomna tillbaka till en av årets mest lyxiga adventskalendrar. Det här är ingenting annat än lyxmärket och high-end-märket ISL:s adventskalender. Och jag hade inga planer på att öppna den här, men alltså kolla på den, jag är så glad att jag kommer att göra det. Den här kostar 2900 kronor, extremt mycket pengar. Jag lämnar givetvis en reklamlänk här nere om det är några av er som blir sugna på den. Jag hoppas att den är bra, jag har inga förväntningar, jag vet inte riktigt varför jag köpte den ens. För att ja, man har ju köpt några adventskalendrar som ni säkerligen förstår. Oavsett, prenumerera jättegärna om du inte redan gör det, det betyder jättemycket för mig. Lämna gärna en kommentar vad ni tycker om den här dyra. Utseendemässigt så måste ju det här vara en av de snyggaste och mest lyxiga kalendrarna som vi har öppnat hittills. Jag ska dra den här lilla stolen lite närmare som den här står på, så kanske ni förhoppningsvis ser lite grann. Väldigt, väldigt stor, väldigt, väldigt tung, inte så jättetjock. Så jag förväntar mig inga enorma produkter i den här kalendern, men jag hoppas att det är bra storlek ändå, för det här kostar 3000 kronor. Men låt oss i alla fall börja med lucka nummer 1 i ISL-kalendern. Så här tjock är den alltså, i den här lilla kalendern då. Och det är ett väldigt liten lucka. Det är en parfym, det ser jag direkt. Eller det känner jag direkt. Nej! Så snygg ändå, älskar sådana här prover på parfymer. Det här är Opium från Yves Saint Laurent. Alltså YSL kommer jag säga, för jag kan inte. Opiumen luktar ju fantastiskt god. Jag är ju dock ett bigger fan av Black Opium, om jag är så. Jag har inte testat mycket av YSLs parfymer, så jag har inte sett mycket åsikter. Men den här luktar fantastiskt gott. Nu är jag lite snorig som ni hör, så att det är inte säkert att jag har den bästa doftrepresentativen, men kul. Det här är ändå ganska stor, hur många milliliter är det här? Det här är 7,5 milliliter. Inte jättestort, men vi snackar ändå YSL-grejer. Så det blir säkert kanoners. Låt oss fortsätta med lucka nummer 2, som är en något, jag vet inte om ni ser någonting, jag är ledsen. Något större lucka. Och där i är det också en parfym. Nej men, du kan ju inte ramla hela. Ser ni någonting här? Det kanske kan stå så. Det här är i alla fall deras Libre. Lite tråkigt med två parfymer i sträck. Eller, vart är min pincett? I need you, boo. Eller är det inte lite tråkigt? Kanske inte. Den här har jag heller ingen direkt doftbild av. Det här är deras... Oj, oj, oj. Den här gillar jag också jättemycket. Den här påminner mig väldigt mycket om någon dock. Undrar om det här är någon jag känner som brukar använda den här. Det här är i alla fall Libre. Även den här är då antar jag 7,5 eller? Jag vet inte. Det står kanske på, du vet, jag har glasögon egentligen. Ska vi se, ja, 7,5 milliliter. Så då kan vi väl räkna med att parfymerna är det. Så två första luckorna, två olika parfymer. YSL har väl ett ganska stort dofthus, eller om man ska säga. Tror jag i alla fall. Jag får väl kanske göra något litet parfymkit och sälja kanske. Jag har ganska mycket parfymer, annars så tycker jag ju om att ge dem till min vän Emma, för att hon älskar parfymer, men this was very expensive. Lucka nummer 3. Jag har aldrig ägt ett YSL läppstift, tror jag, i alla fall inte ett standard läppstift. Det här är Rogue Pure Couture. Och det är i 01 som är deras röda. Och jävla vilken fin röd. Aldrig ägt ett YSL läppstift. Jag måste säga att jag känner mig extremt bougie. De är ju jättefina. Jag har använt har några av deras typ så här. Eller har haft. De är inte längre. Jag har inte dem kvar i min kollektion. För de är gamla. Men typ som pigmenterade lippglans. Eller lipstains typ mer. Som jag har tyckt mycket om. Men inte de här. Wow! Okej, låt oss känna oss lyxiga genom hela den här lilla kalendern. Jag tror att det kommer bara, jag tror inte det kommer vara en enda full size i den här. Där har vi en YSL's mascara volume. Och det här är helt enkelt en mascara. Jag kommer inte bryta den, för att den här kommer jag inte att ta kvar. För att jag behöver inte ha så himla mycket mascaror öppna. Men kul, jag har inte testat vad jag kan minnas någon YSL mascara någon gång. Jag har testat lite för YSL, men jag kan typ inte komma på vad det är rakt upp och ner, förutom lite läppprodukter och så. Men spännande med mascara, kanske är det. Jag kommer ju givetvis att spara några mascaror genom de här adventskalenderöppningarna. Jag brukar säga samma sak varje gång, att nej men den kommer jag inte behålla. Men det här kanske blir den utav dem som vi får behålla.
Lucka nummer 5. Där har vi en penna av något slag, gissar jag. Oj, oj. Jag tror att jag ska behålla den här, det är därför jag stoppar tillbaka dem igen, för att jag tror att jag ska behålla de här små luckorna. Oh, the bougie. ESL's Waterproof Eye Pencil i svart. Ser ut som en gelbaserad penna. Nice it. Krayonpennor är väldigt populära i adventskalendrar och den är svart. Jag hade önskat en brun eller nude i vattenlinjen snarare, men roligt. Hittills en bra blandning, två parfymer, läppprodukt, mascara, ögonpenna. Låt oss se, den här är också lång. Alltså själva luckorna är så himla fina, hörni. Oh, nej men! Vi fick en full size. Är det här inte en konstig grej att ge av alla saker? Det här är YSL's Touche Éclat. Det är inte så man säger. Men deras penna som är som en highlighter slash concealer i färgen 02. Frågan är om jag kommer tycka... Jag tror aldrig att jag har testat den här. Jag är inte helt säker, men jag tror inte att jag har gjort det. Den här kommer jag nog behöva behålla själv. Jag måste titta färgen dock. Jag får väl... Om det är någon som är duktig på YSL's, är nummer 2, den heter ju då Luminous Ivory, är den alldeles för mörk för mig? Kan någon berätta det för mig? Om den inte är det, då kommer jag behålla den. För att jag, det är klart att jag vill testa den. Kul när jag precis hade muttrat om att nej, det kommer inga full size i den här. Så får vi en full size. Åh, vad roligt. Ja, Touche Éclat är ju en extremt populär produkt. Och alltså wow, hur mycket sådana de måste sälja världen över alltså. Jag tror att det här kan vara ett läppstift igen, hörni. Det hoppas jag verkligen. Är det någonting jag vill ha för nya celler så är det läppprodukter. Det är det! Och det här är då en samma. Och det här är färgen nummer 09. Åh! Oh! Sexy motherfucker. Yes! Mycket fin färg. Den här kommer jag definitivt behålla. Satan så fin. Oj, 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 så fin. Hur många gånger kan man säga det? Åh! Alltså jag är ju inte en märkesperson, men det är ju bra lyxigt med märkesgrejer alltså. Så jag är inte så snobbig liksom, eller vad man ska säga. Jag tycker inte, jag sätter inte så högt värde vid märken, men det känns ju lyxigt. Så att jag, även jag finner ju lycka i lite lyxigare grejer. Var det nummer 7? Åh! Nummer 8. I nummer 8 så är det något litet bebis. Låt oss se. Någonting. Oj, oj, oj. Oj, oj, kunde vi inte ha fått en lite större? Det här är en ögonskuggs, eller en ögonmakeup remover. Den är liksom inte lika stor som mitt öga ens. Perfekt om man reser eller så, absolut. Men kunde vi inte ha fått en lite större YSL? Kom igen, det hade inte kostat er något extra. Det här är i alla fall 8 ml. Den här är lika stor som parfymen, hörni. Säkert jättebra. Men jag kommer inte använda så litet prov, det är bara så. Nu kommer gäsparna igen, hörni. Det är så här där det är mycket adventskalender som kan öppna på samma dag. Och jag är ju sjuk som sagt, så ni får ha lite förståelse för mig. Lucka nummer 9. Oh, det här är ett Velvet Cream i 216. Som ser fantastiskt fin ut. Jag, åh. Luktar precis som de lipstinsen som jag hade. Jag vet inte exakt vad de hette, men jag hade 3 stycken färger. Jag vet inte varför jag la så extremt mycket pengar på dem. Men jag har använt dem jättemycket. Men det skulle kunna vara de här. Men det står att det är ett flyt. Jag tror att det här är deras flytande läppstiftsvariant. Kanske måste ha den kvar också för att testa. It's still bougies. Var det 8 eller? Ja, nej det var 9 måste det ha varit. Tar vi nummer 10. Och i lucka nummer 10, alltså hittills är jag inte besviken. Jag är inte det. Det beror på lite vad de kommer med mer här. Nummer 10 så är det en liten Pure Shots Hydra Bounce Lotion Essence. 10 ml essence, alltså det är ju typ som en hybrid mellan lotions och, eller mellan toner och serum. Jag har inte så mycket erfarenhet ifrån YSL's hudvård om jag ska vara ärlig. Så jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Lucka nummer 11. Nu ska vi se. Oh, it's so luxurious. I lucka nummer 11 så är det en till mascara kanske. Det här är deras Mascara Volume The Curler. Vad var då den första? Nu ska vi se. Gud vad snygga de är. Okej.
De heter precis likadant, de ser precis likadant ut förutom The Curler är pålagt på nästa då. Okej, okej. Alltså mina favoritmascaror kommer ifrån Lancome. Och jag tänker att det är lite, det kanske, jag vet inte. Det kanske är, det finns några bra mascaror, det är ju ungefär samma prisklass tänker jag. Kanske är bra mascaror från YSL också, vad tror ni? Lucka nummer 12 och det måste ju vara ungefär halvvägs för att det är väl 24 luckor den här va? 23, 24, ja. Där är det, åh det är nog de här då, det här är Glossy Stain. I nummer 6, det är den här som jag pratade om då som jag hade tidigare. Och det är helt enkelt, den går på, ja det är det verkligen. Det är de här då som jag haft då och det går på som ett gloss. Och när glosset försvinner så lämnar det en jättestark stain. Som inte går bort på days, alltså det har varit, jag har varit med så mycket när jag har festat så, de har suttit som ett berg. Helt fantastiskt kul. Den där kommer jag nog kanske behålla just för att jag vet hur bra de här är och ibland så vill jag ha ett sånt här läppprodukt som sitter hela natten. Var det nummer 12 eller? Ja, för jag sa att jag var halvvägs. Lucka nummer 13. Det känns kanske som en parfym. Oh, Black Opium är nog det här. Ja, ah, det var det. Kul! Då fick vi både opium och black opium. Alltså det här är inte en favoritparfym hos mig. Men av YSL's parfymer så gillar jag den här. Mest tror jag. Den är ganska sexig, ganska kvällig. Alltså den är liksom verkligen ganska djup. Men ändå lite söt med lite... Mm, den här tycker jag jättemycket om. Jag tror inte att jag har en black opium i min kollektion just nu. Jag har haft förut. Jag tror att den är slut sen kanske något år tillbaka. Om jag inte missminner mig, jag har ett väldigt stort parfymfart. Så den där kanske jag behåller. För att den gillar jag då. Jag ska lukta på de andra med när jag har... Hejdå! Åh! Det är lugnt, grejen låg kvar. Det vore väl inte en adventskalenderöppning om jag inte tappar något, eller? Det är väl så. Nej men, jag får väl se lite, jag får dofta... Åh, det här är ett läppstift till. Jag får dofta definitivt på parfymerna när jag har... när jag inte är sjuk längre. Det här måste vara till, yes. Ett till läppstift. Åh, det här är mer ett röd, eller ett orangetonat rött läppstift. Inte min grej. Passar inte riktigt på min färg tycker jag. Eller mina undertoner. Men som sagt, jag är jätteglad över läppstiften. De här känns ju bara liksom, tänk och bara, de här känns så lyxiga. Och i guld, jag tror att det är guldet som gör det. Åh, I don't know. I like it. Så ett standardrött, ett orangerött och ett mer... ett mer mavigt 15. I lucka nummer 15 så är det deras matte stain. Också i en röd. En ganska varm sådan. Också lite det här väldigt varma orange-röda. I nummer 1 där. Det är deras... Ja, kan ju inte ens uttala de här franska namnen. Men det är i alla fall deras matte stain. Spännande att de har så mycket olika läppprodukter, det vet inte jag om jag hade koll på att de hade. Men lucka nummer 16 är Pure Shots, samma som vi fick förut i den här Essence Lotionen. Så fick vi deras Night Reboot Serum, 7 ml. Det känns ju lyxigt ändå. Det här är ändå ett serum, oh det ser ut att vara ett oljebaserat serum. För den är skiftad liksom, man får skaka ihop den lite. Lotionen är en sak att jag gnäller över storleken och makeup removern. Men det här är ändå ett serum, man kommer ganska långt på 7 ml. Den har glycolic acid i sig och kaktusblomma. Måste definitivt läsa på lite mer, det låter så kul. Det är ändå mycket i den här som jag skulle kunna tänka mig att behålla och testa. Och det tycker jag känns jätteroligt eftersom det var en så dyr kalender. Lucka nummer 17 är ett läppstift. Fick vi alla deras läppprodukter tror ni? Jag tror det verkar så. Här har vi då fått deras nummer 19. Åh. I like this. Speciellt på hösten. Jag gillar den här skrikiga rosa magenta färgen till hösten. Superfint. Jag hade önskat att vi fick något lite mer neutralt. För att jag tror att det hade många gillat. Men jag vet också att de här är väldigt väldigt populära. YSL läppstift. Och det är nog de här färgerna tror jag som folk dras till. Så att jag klagar inte. Lucka nummer 18 ser jag inte. Här är den. Inte säkert att det var 18 redan alltså. Oh, det här är nog parfym för den kändes ganska tung. Åh, jävla så söt. Åh,
Oh my god. Vad heter den här då? Jag kan inte så här parfymers namn. Det här är Mon Paris. Gud vilken gullig. Mm. Jättegott luktade den. Väldigt blommigt. Gud, hur ska jag kunna, det här är ju hårdare hjärtat i mig. Hur ska jag kunna låta de här gå till någon annan? De här är så fantastiskt fina. Jättesöt blandning utav parfymer hittills. Jag kommer inte kunna låta någon försvinna, jag kommer hålla allting. 18 var i alla fall det, eller? Jag får nog titta igenom de här sen. Det känns som att jag har missat lite. Sen är det 19. Som också känns som ett läppstift. Vi får alla läppstiften. Ja. Det här är i färgen 52. Oj. Det här är nog inte en färg som... Det här är typ en korall. Inte en mayfärg. Jag gillar den första röda vi fick. Den mer rosa, smutsrosan. Magentan mest, tror jag. Så 5 stycken utav de ordinary lipsticken har vi ändå fått. Det är inte så jävla dumt, de är inte billiga. Jag tror att många gillar dem. Och sen har vi fått Touche Eclat Blur Primer. 10 ml. Det är en universal gel fluid. Det känns ju roligt. Oh, ja! Nej men gud, vad dum jag är. Det är ju den här ju. Den här har inte jag testat och velat testa i flera år. Den här ska jag definitivt ta kvar. Det här är ju den som har små gold flakes i sig. 10 ml på en primer kommer du jättelångt på, även om den känns liten. Gud, att jag, den här har helt glömt bort att den ens finns. Den här kommer jag definitivt 100% att ta kvar. Jättekul! Den tyckte jag, den var jätteglad att få. Det är alltså en blurring och illuminating primer. Which I like. 21 eller? Mm. Det här är en parfym till. Läppstift eller parfym, det är det de bjuder på. Isel. Åh, Tuxedo. Den här gillar jag. Alltså, jag kan inte beskriva den här. Emma kommer bli tokig på mig för att jag inte kan beskriva saker bättre. Men jag är ledsen. Men den här är verkligen, den här är verkligen unisex för mig. Så här doftar en unisex parfym. Jag vet inte om den är tanken att det ska vara unisex eller om de är så, men den här luktar jättegott. Jag tror att den här skulle många utav er tycka om. Superfräsch, men ändå lite kick i den. Jag vet inte hur jag ska beskriva bättre. Lucka nummer 22. Något lite större. Jag ska se. Oj, en borste ifrån YSL. Vi har fått en kabuki-borste ifrån YSL. Det här antar jag är YSLs utfyllningsprodukt. Någonting måste de fylla ut med. Så de körde en full-size pensel. Vad roligt. 23. Mona Lisa, Mona Lisa. 23, där har vi någonting som är en tub. Det är YSL's Top Secret Instant Moisture Glow. Jag måste säga att den största besvikelsen i den här adventskalendern hittills, det är, vad är det här? Det här är inte okej liksom. Den här kalendern kostar 3000 kronor nästan. Ge oss lite större samples. Notera dock att YSL, jag vet att YSL är ett jättedyrt märke. Jag vet det, det är ett, verkligen ett high-end dyrt märke. Men ge oss lite större bara. Bara lite. Så skulle den här sälja som smör, tror jag. Sedan har vi då lucka nummer 24 som är den sista luckan. Och där har vi, åh vilken besvikelse, i alla fall för mig. Ett full-size nagellack i färg nummer 8 som jag antar då är rött, eller? Nej. Åh, jävla fin färg dock. Svin fin färg. Jag hade älskat den här på, men jag bygger ju naglar vet ni. Så jag får ingen nytta utav dem. Men vilken fin färg. Jag ska gå igenom dem för det känns som att jag har glömt att jag kan räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24. Jag har öppnat alla luckor, då är det lugnt. Då är vi, då var vi rätt i alla fall. Nu vill få ni i alla fall en sammanfattning. Och jag vill verkligen innan ni såg den här att det är ett väldigt dyrt märke. Det är inte en dålig kalender någonstans. Jättetrevlig mix. Små parfymerna är skitsöta. Bra storlekar, det är ändå 2 full-sizer, nagellacket och Touche Eclaten. Läppstiften, allihopa, alla läppprodukterna har jättefina storlekar. Älskar den typen av läppstift, det vet ni om ni följer mig. Mascarorna är roligt, det är lite hudvård, det är lite allting. Flera typer av produkter som jag inte visste att YSL hade. Och jag kommer nog faktiskt behålla ganska mycket av den här.
Vilket jag tycker känns jättekul. Så är ni sugna på den här kalendern, använd reklamlänken nedanför. Jag har givetvis länkat den. Prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Ha det så bra nu, hejdå!